Hej mina vänner. Ja, ni kanske tycker det är konstigt att jag som det står 11 januari. Och det är ju för att när vi just tänkte att jag kan lika gärna lägga upp den här så att det händer någonting på kanalen. Så hoppas ni gillar den. Tack så mycket, hej då. God morgon. Jag har precis vaknat och idag ska jag vlogga. Förlåt att det ser så himla konstigt ut. Jag har blunda sol. Och här har jag finna, så jag satte finnmedel där. Så it's white. Klockan är 7:30. Och jag har liksom gått upp klockan 5. De tidigare dagarna. Då har det obviously mörkt. Men jag trodde att det skulle vara ljust nu. Well, it is not. Idag ska jag först åka till min sjukgymnast. För jag har haft ont i foten sedan liksom 11 september. Idag är det typ... Oh! Jag tror att det är 11 januari. Ja, då har det gått exakt. 4 månader. Ja. Så det är helt sjukt. Den ska de förmodligen fixa. Och sen ska jag gå till Ronja. Färga håret. Sen hem. Till min pojkvän. Ja. Det är väl dagen. Jag mötte pappa där. Han bara, var är du vaken? Jag bara, jag kan inte sova. Ja, men när har du tid? Jag bara, men 10:40. Han bara, men grej var att jag somnade vid typ såhär 10. Och det är inte så att jag kan sova längre än det. Nu är klockan 9:15. Jag har inte gått upp än. Men jag känner att det kanske är dags. För jag ska åka om en och en annan timme. Jag tycker det är skönt att ha lite tid på sig. Lägga make en bra. Jag kollar på Gilmore Girls. Helt okej hittills. Faktiskt. Men gud, alltså. Så det här är min frukost. Kanske inte jätte avancerad som förra gången. Men jag har bara en vanlig varsågod macka. Och så har jag det här. Hälsofi. Alltså om ni inte har smakat det här. Alltså det är så himla gott. Så prova det. Och tacka mig senare. Så nu sitter jag i bilen. Ska åka till sjukgymnasten. Sen vidare till Ronja. Det är planen. Nu är jag klar hos sjukgymnasten. Alltså jag orkar inte med mig själv. Alltså det är så jävulst jobbigt. Alltså grejen är, jag har haft ont i min fot i liksom 4 månader. Han tror i alla fall att den är för instabil, så jag behöver bara styrka upp den och sen kommer den inte göra ont längre. Hjälp. Men jag ska försöka få en magnetröntgen när jag ska gå till läkare typ om 2 veckor. Sen fick jag ont i min halssena igår. Så han kollade lite snabbt på den. Och det finns en knöl på min halssena. Så han tror att jag har halsseneinflammation. Så han bara, ingen match på söndag. Men jag kan liksom inte vara borta mer. Så, ja. Det, livet är tufft. Det är inte mycket som går med mig nu. Så jag ska åka hem till Ronja. Ska jag färga håret. Så det var någonting kul. Och det blåser så jävligt mycket. Nu har jag kommit fram till Ronja. Men jag vet inte om jag får stå. Jag står där borta. Men jag vet inte om jag får stå där. Men det... Alltså ingen annan bil har liksom någonting, så jag vet liksom inte hur jag ska tolka det här. Han har absolut ingenting. Nej, han har onsdag den 19, det är inte idag. Så jag vet inte. Ja, Ronja kommer ju snart, som kan hjälpa mig.
verkligen inte. Utan att betala någonting. Yes, Ronjas favoritmassa. Hur var det? Alltså det lär inte kosta. Ja, fast om man kollar liksom på alla andra så har de absolut alltså ingen. Ingenting? Nej. Jag vet inte ens. Fråga vem? Ja, för den här bilen har ingenting. Och den borde jag samma som jag. Men om är du själv nej med ditt hår då? Ja. Ja, så det är så här jag ska se ut sen. Något. Nej, inte bli så ut. Go from the darkest hair. Gråa utväxthåret. Gud, det ser verkligen vitt ut här. Ja. Så här ser Ronjas rum ut när man kommer in. Välstädat och härligt. Och ljust. Den här tycker jag drar upp. För jag blir så arg. Bur. Så här kan jag. Det här är klantsöt. Jaha. Ser ut som en liten ja, men jag ser ut som en kvinna från 30-talet. Tack Rana, mycket bra. Det är så konstigt för att jag gick och hälsade på honom häromdagen. Och så liksom första 10 minuterna lite awkward. Alltså man bara, åh du var otrogen eller vad? Typ lite så, lite konstigt. Och sen så är det som, alltså som det gör så typ himla himla ont. Eller inte nu, du har varje förut så, alltså. Men, att ni har typ såhär tober. Jag är som med våra kusiner. Och på alla hjärtans dag gick hon och jag på dejt istället för jag och honom. Alltså, jag, typ, hon är så klar med mig. Och verkligen, det här har varit det värsta jag med mig. Alltså hela mitt liv. Så det är inte så här. Alltså, och jag är jättehårig. Mm, så that's why it's horrible. Ja, men det är för att jag typ aldrig gör någonting med mitt hår, så det får liksom inte så här utsättas för någonting. Det är alltså så här det ser ut. Så allt det här kommer att bli några nyanser ljusare. Som Bella sa, hoppas jag inte blir en tiger. Oh wow. Now it all begins. Hon bara kleta på. Som shampoo och balsam. Att jag kommer ta längst fram. Ja, jag vet. Du har ju två paket va? Ja. Oh wow. Gud vad kul, för jag har bara gjort på jätteblonda på senaste tiden. Och det här blir lite kul. Lite change. Jaha, den är så. Nu kommer man se skillnad. Ja. För oss är det så jävla tråkigt att göra. För det blir liksom... Det blir fortfarande extrem skillnad. Ja, precis. Men... Not that much. Känns lite som att jag är på safari på en sån här hatt. Nej, men ja, vi är snart klara. Du är inte den minst kritiska heller. Du har ju ganska kraftiga åsikter. Ja, alltså. Så, det är väl kanske inte den bästa personen att slinga håret. Nej, alltså du kommer ju märka om jag är missnöjd. Jag kommer bara, ah! Så kommer det låta. Och så bara, Ronja det är jättefint. Och sen går jag och gråter. Så till exempel. Nej, alltså varje gång jag äter mat med min kille så är det så här att jag är aldrig nöjd med maten. Han bara, du gillar ju ingenting. Jo, jag bara, men det jo det gör jag, men alltså det var inte mitt för att han lagar äcklig mat, eller? Jag känner väl att det är... Goes, liksom. Jag bara, verkligen, han bara, det är inte kul att äta med dig. Jag bara, sorry. Nej. Men lagar bra mat. Ja men alltså verkligen. Alltså, det kanske skulle bli tillsammans med en kock istället. Ja alltså det är inte så att jag kritiserar hans mat. Jag kritiserar det jag beställer. Så han borde ju inte på något sätt ta det personligt. Men visst det är tråkigt att äta med någon som ser ut så här hela tiden. Men typ ser sjukt skeptisk ut. Och varje gång servitören de där kommer fråga bara, was it good? Och jag bara, no. Yes it was so good.
Eller så brukar jag inte svara. Så jävla härlig är du. Ja. Och sen är det ofta så att han betalar maten, va. Så då är det så här lite tråkigt att bjuda på mat när inte jag gillar det. Skoja. Jag betalar allting själv. Där har ni kameran för övrigt om ni inte sett den. Så nu ska vi vänta. Klockan är nu 34. Kvart över. Eller hur? Kvart över ska jag duscha ut här. Yes. Och sen är det klart. Sen ska man schamponera borsten och så. Så jag måste duscha, jag har ju smink på mig. Mm. Och du kan ju föra över huvudet bara om du vill. Över badkar, så hjälper du mig. Mm. Har vi då torrtvättat ur färgen. Alltså det ser helt sjukt ut alltså. Kolla. Det ser helt ljust ut. Du vill ju bli som mig. Nej, det vill inte. It's going to be pretty. Säger du med en tveksam röst. Mm. Oh, helt mörbultar känns det alltså. Ja, så det här får torka lite. Så vi ser. What up? Ja, det var ju lite problematiskt då vi skulle dra igenom. Som ni ser. Alltså, det här är det tomaste jag har mitt liv. Alltså det här är ju mardröm. Har du typ bansanskri eller någonting? Ja. Du har det? I'm gonna pick it up. Oj, här var det mörkt. Alltså kolla hur randigt det är här uppe. Det ser så fint ut. Jag tycker det är fint. Hon kommer bli nöjd, jag lovar. Jag fattar inte, hur funkar det så bara som spray? To be continued. Okej. Okay. Fast alltså jag ser helt retarded ut. Men alltså allting blir bättre sen. När man inte får ha lite olja i det här också. Mm. Så det är bara så här, för nu är det sträv som satan. Men i alla fall, och lite smink. Så det, jag ska gå hem nu och sminka mig. Så ska de få se ett bra resultat. Men jag är så, alltså nöjd. Det är verkligen så fint. Ja, jag tycker jag. För, alltså, kolla. Det var verkligen bara så här. Ja, de har varit och snö. Ryt. Samma dag hade de liksom soptunnetömning. Så ja. Det var inte våra. Så det är tur det. Men okej. Så här är slutresultatet. Alltså ja, ja. Det är väldigt fint. Jag är jättenöjd. Så boka in en tid hos Ronja ifall du känner att du vill ha en billig färgning. Det här kostade mig 160 kronor. Så toppen. Verkligen. Okej, jag ska åka till min kille nu. Och jag tänker inte vlogga där. Så tack för att du kollade på den här vloggen. Så ses vi nästa. Hej då.